Alltså den är ju 10 år gammal. Så jag var tvungen att fixa till den lite. Så att jag tog lite Bonnie M, lite Baccara, lite Alcazar, lite Barbados. Och så blev det en ny variant av Kom hem! Jag hade känslor, det visste om. Men var så stora, det gick när jag kom. Men om du stannar kvar och ger mig chansen, så ska jag visa dig, jag ber. Can do.